För att det är ju så att i våra relationer så har vi ju liksom olika positioner som regel. Och den här positioneringen av oss, den generella, av att män har mer makt och inflytande på kvinnors bekostnad, den positioneringen finns ju också i våra nära relationer. Och den känns ju för många kvinnor på huden och under huden. Det är inte bara att den syns i avlöningskuvertet och i positionerna i samhället, utan den känns också i våra relationer. Och den känns i dubbel stress, eftersom kvinnor ska konkurrera på arbetsmarknaden som om man inte hade någon familj och hem. Och sen ska man gå hem och där ska det se ut som om man inte hade någon jobb. Och i detta så liksom kläms kvinnor sönder och utvecklas stressrelaterade sjukdomar. Och där har alkoholen sin givna roll. Förstår du? Där har ju alkoholindustrin varit smart och produktutvecklat det som inte klirrar och det som inte hörs, nämligen bag-in-box. Och den kan man ha som en sån här dekoration eller en inredningsdetalj i köket. Och så kan man gå där och krana. Och så kan man inbilla sig att man har kontinentala vanor och så vidare. Och sen kan man sätta sig för kvällen och man kopplar av när alla gått och lagt sig och torktumlarna är igång och tvättmaskinen är igång och blommorna är vattnade och allt det där. Vad säger man? Åh, nu ska jag sjunka ner och äntligen ta mig ett glas vin. Det är jag värd. Då är man inne på sitt femte kanske. För man har kontinentala vanor till middagen. Ja, och sen tar man ett till, för man är verkligen värd detta. Dessutom har man läst i tidningen om att det är nyttigt. Det är hälsosamt rent av. Särskilt för oss kärringar lite 55 plus som börjar bli blodfattiga, förstår du. Ja, här gäller det att liksom... ja, det är en hälsofråga helt enkelt. Så vi tar ett glas till. Sen börjar man bli orolig för klockan börjar bli 12 och man ska upp tidigt på morgonen och sätta igång hela maskineriet med familjen och barnen och blablabla. Ja, då tänker man, oj oj oj, nu kan jag inte somna, det är bäst att jag tar ett glas till. Och jag tar två förresten, så att jag kan sova ordentligt. Och sen har det blivit ganska mycket under den där eftermiddagen, kvällen. Och ingenting syns i den där boxen. Man kan ljuga både för sig själv och hela världen. Men kontinental är man, minsann. Men relationen då, du pratar ju mycket, det är mycket genusperspektiv för dig i andra sammanhang också. Ja, jag är så envis med detta, förstår du. Jajamensan, ingen ska slippa undan det. Men då kommer jag till en annan grej som kanske är lite tidigt då. Ja. Och jag läser här i boken, säger Gudrun, allt prat om Gud störde mig och jag upplevde nämndemansgården som en religiös sekt. Hur hanterade du det där i tillfället? Ja, det var ju så, va? Jag relaterar mig inte till någon Gud, jag är inte vid kyrkan, jag har gått ut för länge sedan. Så att jag tyckte det var besvärande helt enkelt. Så satt folk där och höll varandra i händerna och så stod det Gud på väggarna. Då tänkte jag nej. Det här kan liksom inte vara det som leder någonstans, men jag var ändå beslutsam om att jag skulle ta reda på om det kunde leda någon vart, eftersom jag hade pratat med människor som hade varit där som jag har stor respekt för. Och då så, när jag ändå förstod, liksom när jag på tredje dagen vågade säga att jag var alkoholist, det satt långt inne alltså. När jag gjorde det så tänkte jag att jag får väl, det här med Gud får jag väl hantera på något annat sätt. Och då kom jag på det smarta, nämligen att säga i den här sinnesrobönen som är väldigt vacker. Så där står Gud, ge mig, står det va. Och då sa jag Gudrun. Ja. Så det visade sig att det var ju precis det det handlade om. För det var ju jag som skulle reflektera över mig själv och mitt liv och ta de här livsviktiga besluten för mig själv. Och om jag skulle leva eller dö. För det är faktiskt det handlar om. Det handlar om livet. Och det beslutet måste man ta själv. Och jag tog det beslutet. Jag tog beslutet att leva. Och det var ett fantastiskt stort beslut att ta. För det är väldigt sällan som vi som vuxna människor har möjlighet att reflektera över vårt liv och aktivt ta ställning till om vi ska leva eller inte. Vi föds och så lever vi på som regel. Men jag gjorde ett väldigt reflekterat och övervägt ställningstagande. Och det var inte alls självklart vad det skulle sluta i. Men det slutade i att jag valde att leva. Och i det arbetet hade jag hjälp av den här sinnesrobönen som jag då vände till mig själv. Så att jag menar, på något sätt så fick jag ju ändå gilla läget där. Mm. Och då fick jag ju inte låta Gud bli ett hinder för mig att gå in i en process där jag hade möjlighet att tillfriskna. Mm. Det är ju så här, Gud, nu är det ungefär, om jag skulle gissa så är det kanske 300 människor som lyssnar på dig just nu.
då brukar man säga så här, 10% av oss som är här inne har någon typ av disposition för att kunna bli alkoholister. Sen brukar man, och Benny Hagen är en sån som riktigt kör hårt med det här, han säger att kretsen runt omkring är ganska stor. Man har kanske en partner, man har en familj, barn, man har arbetskollegor och så vidare. Om vi tittar runt omkring här nu då, så kanske det är 50% av oss här inne som på något sätt är berörda av att någon... Och då tänker jag lite så här. När du härjade som värst när du var igång, upplevde du, var det någon som kom till dig och sa: men Gudrun, du är ju alkoholist, du dricker för mycket? Ja, det var ju de som påpekade att jag gjorde det, naturligtvis, och som undrade. Det var ju långt ifrån alla, för alla visste inte om det, alla såg det inte. Man blir ju fantastiskt fenomenal på att dölja det faktum att man dricker. Och jag tror kanske kvinnor är särskilt duktiga på det, eftersom det är så oerhört tabubelagt för oss att dricka. Så blir vi ju fullständiga experter. Alltså det kunde jag ju dela med mina systrar på nämndemansgården. Vi konstaterade att vi var ett oerhört kreativt gäng som satt där och som hade de mest fantastiska ställen och gömma sprit på och ha det i förpackningar som inte syntes och vad man skulle leta för att det inte ska lukta och sådär. Det var oj oj oj. Det var mycket kreativt som kom fram där. Så att det är ju inte så att alla har gått omkring och tänkt liksom så. Men en del gjorde det, framförallt mina barn naturligtvis, som är de som står mig nära. Jag var ensamstående mamma, eller blev, och under den här perioden också. Och de sa ju till mig flera gånger naturligtvis att de tyckte att jag drack för mycket. Och då sa jag att det gör inte jag, det här har jag kontroll över. Och som förälder så har man ju den myndigheten och möjligheten. Sen så såg ju de att jag inte hade det, va? Så att det kom inte som en överraskning för alla, men det kom som en överraskning för väldigt, väldigt många. Och det tycker jag är viktigt att säga, för att det är ju fortfarande många som tror att det här med alkoholism, det handlar om A-laget och parkbänken och det syns och det hörs och så. Det är inte alls säkert. Jag, under den tiden som jag kan säga att jag utvecklade min alkoholism mer, alltså när det började accelerera, det var nu en period då jag valde som ordförande i Vänsterpartiet och jag hade en mycket framgångsrik period av att vara verkligen yrkesarbetande och så, och gjorde ett väldigt, väldigt bra arbete. Så att det är inte så att man kan se det här. Och det är inte heller så att det är lika för alla, utan det är väldigt olika beroende på vem man är. Så därför ser du ju egentligen relationen, den egna relationen till alkoholen som är den intressanta, va? De här tabellerna som ni kan läsa i tidningarna om att här är det normalt och sen så blir det lite riskdrickande och sen så blir det någonting sånt med si och så många glas. De där är ju bara till för att så många som möjligt ska kunna pusta ut och ta sig ett glas till och säga: jag var inte i risknivån, eller jag ligger fortfarande inom gränsen. Det säger ju ingenting om verkligheten. Utan det där är ytterligare ett utslag av alkoholindustrin. Nu vet jag att vi har bråttom, så nu ska jag dra på här. Men innan... jag vill nämligen ta upp en sak som är... jag vet inte vad det handlar om. Jag vill ta upp en sak. Jag är så irriterad över att vi inte pratar mer om alkoholindustrin. De näringspolitiska intressena, de stora ekonomiska intressena som ligger bakom detta. Jag vill att fler av er här nu, det är lördag kväll, tar och sätter er istället för att kanske ta ett glas vinet eller vad man har tänkt göra. Funderar över i vems intresse pågår denna utveckling som innebär att allt fler ska dricka allt mer, allt oftare, allt tidigare åldrar. Ni kan kalla det kontinentalt eller vad ni vill. Det barkar åt skogen. Alkoholindustrin ligger på, och de ligger på oss kvinnor särskilt. Vet ni vad de ska göra nu? Nu ska de lansera low fat alkohol. För de vet att vi gillar inte att bli tjocka. Men vi ska kunna fortsätta att dricka. Bacardi kommer med low fat Bacardi. Så vi kan använda det faktiskt som bantningsmedel. Ja. Och så vet de att vi är, alla är liksom måna om vår hälsa. Ölproducenterna ska nu börja tillsätta sådana här antioxider eller vad det heter som finns i blåbär. Det är nyttigt. De kommer ha blåbär på etiketterna. Det är rena hälsokosten. Vi ska gå in i hälsokostaffärerna och köpa spriten. För att det är så nyttigt. Va? Tänk på det när ni öppnar flaskorna. I vems intresse pågår detta vansinne? Jag säger inte att alla ska bli nykterister, men man kan väl åtminstone reflektera över i vems intresse detta pågår. Ja.